Hallå! Varmt välkomna till Kungsträdgården. Jag hoppas att ni har haft en bra eftermiddagen. Jag står här vid Researchers Desk. Och vi har varit här under dagen för att svara på frågor från allmänheten angående klimatet. Jag kommer att säga några ord om klimatförändring och vad den är, vad är orsaken, och sen kommer jag att prata om den pågående klimatförändringen och sen lite om vad vi kan göra åt det. Den tar ungefär 7 minuter. Jag själv är berggrundsgeolog, alltså jag studerar stenar. Man alltid måste känna sig trygg när man ska hålla för en föreläsning, särskilt om det är i någon park. Och då tar jag med mig en sten. Och den här stenen är en fossil. Och det är en fossil efter bakterier. Men vad är speciellt med stenen är den är 700 miljoner år gammal. Och för att de här bakterierna skulle kunna leva krävs en någorlunda bra klimat. Ungefär som vi har idag. Alltså det innebär att klimatet har varit stabilt här på jorden under 700 miljoner år. Och den här är en ganska ung exempel. Dessa stromatoliter, som de kallas, har hittats som är 3 miljarder år gamla. Alltså den här planeten har haft en stabil klimat i 3 miljarder år. Och det är den vi förändrar. En klimat som har varit stabil i 3 miljarder år. Så vad är det som styr klimatet? Det är ett enkelt system egentligen, om man tar grunderna. Det första och viktigaste faktor som styr klimatet är solen. Om jag kan få... Och solen fungerar, den är som en värmelampa. Den lyser i himlen och den är varm. Och vi får värme från solen. Och om det var ingenting annat som styr klimatet, och det var bara solen och jorden var mörkt i färgen, då skulle den globala temperaturen vara 52 grader plus. Och det är det inte idag. Så då måste det finnas flera faktorer som styr klimatet. Den nästa faktor som styr klimatet är albedo. Och albedo fungerar som en spegel. Alltså solens värme speglas tillbaka ut i rymden. En spegel speglar värme eftersom den är ljus. Om en ljusobjekt har högre albedo och en mörk objekt har lägre albedo. Alltså ni som har vita koftor på er idag, ni får inte så mycket värme från solen än ni som har mörka koftor på. Så om vi räknar både solenergi och albedo, då blir jordens temperatur minus 18 grader. Och det är det inte idag heller. Så det måste finnas en tredje faktor. Och denna faktor man kan representera med ett täcke. Och det är växthuseffekten. Ett täcke över jorden. Som håller jorden varm. Och det här täcket är atmosfären. Och i atmosfären finns det flertal så kallade växthusgaser. Och en av de viktigaste växthusgaserna är koldioxid. Och koldioxid bibehåller solens värme och gör motsats till albedo. När vi tar solenergi, albedo och växthuseffekten tillsammans får vi en global temperatur genomsnitt på 14 grader. Nu är det globala genomsnittlig temperatur 15 grader, alltså det är 1 grad varmare än det var för 100 år sedan. Och det är den mänskliga påverkan. Men jorden har en inbyggd temperaturreglering. Precis samma som en termostat som man har hemma i lägenheten. Som stängs av när det blir för varmt och sätter på värmen när det blir för kallt igen. Och den termostaten, regleringen, är enkelt. Det är den här. Och det känner ni alla igen. Ni är svensk, ni kan 2 sorts stenar. Alltså det är prickig korv, granit, eller det är bacon, gnejs. Och det här är granit. Och granit innehåller mineral som reagerar med koldioxid i atmosfären. Och vad blir effekten? Jo, koldioxid som en växthusgas blir vattenlöslig och hamnar i vattnet genom vittring av sten. Och då går det ner till världens hav och då fälls den ut så småningom som kalkstenar.
en naturlig sänka för koldioxid som gör klimatet kallare. Men det fiffiga med det här systemet är att den är temperaturberoende som med alla andra kemiska reaktioner. Alltså ju varmare det blir desto snabbare sker vittringen och desto snabbare försvinner koldioxiden in i oceaner och sen i stenarna. Dock den är inte tillräckligt snabb att motverka den pågående klimatförändringen. Man kan säga så här att tittar man framåt i tiden, tittar man framåt 1 miljon år, då kommer det koldioxid vi har släppt ut att förbrukas genom kemisk vittring av stenar. Men vilka av oss har 1 miljon år att vänta? Vilka av oss kan vänta 1 miljon år? Och ingen av oss. Så det innebär att vi måste göra någonting åt klimatförändringen. Så nu tar jag fram faktorna och det finns en organisation som heter IPCC, alltså Intergovernmental Panel for Climate Change. Det är en gemensam röst av forskare där åtminstone 2000 forskare har läst varandras artiklar och lämnat kritik och petade och sagt nej det räcker inte. Tills man är någorlunda nöjd, vi har en ungefär konsensus. Och det är en enormt framsteg för forskare att IPCC finns. Då kan vi ha en någorlunda gemensam röst. Och den rösten säger att temperaturen ökar med 1 grad på grund av människor. Rösten också säger att där finns inbyggt klimatprognoser. Och de prognoserna baseras på många simuleringar. Där vi tar in alla faktorer vi förstår i dagens läge. Och det är inte alls alla, men vi gör så gott som vi kan. Och den pekar på att om vi gör absolut ingenting åt klimatet, och som ni ser idag så är det inte sanningen. Vi redan gör saker åt klimatförändringen. Men om vi gör ingenting, då blir det 4 grader plus eller minus 1 grad varmare år 2100. Vad betyder 4 grader? Det är jättesvårt att förstå. 4 grader varmare, 19 plus, 15 plus. Vad betyder det? För mig som geolog, jag bara tittar bakåt i tiden. Och när det var 4 grader kallare var det 20 000 år sedan. Och hur såg det ut här vid Kungsträdgården för 20 000 år sedan? Det vet ni redan. Då låg vi under en inlandsis. Alltså 4 grader räcker för att ta oss från en nedisning till de här värmande tider mellan nedisningarna. Alltså det är en geologisk förändring. Varför jämför jag inte med 4 grader varmare? Jo, jag måste titta mycket längre bakåt i tid om man vill veta hur jorden var när det var 4 grader varmare. Jag måste gå tillbaka 34 miljoner år. Alltså jag måste gå så långt tillbaka att kontinenter låg inte på samma ställe. Alltså vi talar om en tidsskala som motsvarar kontinental drift. Vi är halvvägs tillbaka till dinosaurierna. Då var jorden 4 grader varmare. På mindre än 100 år skapar vi som människor en förändring som krävs platt-tektoniska tider för att åstadkomma naturligt. Det är klart vi är oroliga. Så vad kan vi göra? Vad är problemet? Koldioxid. Koldioxid orsakar globala uppvärmningen. Vad ska vi göra? Vi ska minska vårt kolutsläpp. Tack så mycket. Ni får naturligtvis gärna ställa frågor. Jag är geolog, det är många andra experter här, men jag tar de frågor som jag kan svara på. Sure. Jag har fått höra om någon som var väldigt insatt i klimatfrågan att om man stoppade allt koldioxidutsläpp nu över hela jorden då skulle temperaturen öka med 3,5 grader genomsnittligt på jorden. Stämmer det? Enligt IPCC-prognoser, om vi agerar nu, och jag menar verkligen nu, vi kan hålla jordens temperatur under 1,5 grad. Men det kräver enormt snabb
action trots, och det är det som du hänvisar till är jätteviktigt, och det är att kolet som vi släpper idag ligger kvar i atmosfären under en längre period. Och nu talar jag inte om geologiska tider, tack och lov, men jag talar i alla fall om decennier och vad heter det svenska, århundrade. Att den koldioxid kan ligga kvar. Dock det finns mekanismer att den tas upp igen. Så positiv action nu kan fortfarande hållas under 1,5 grad. Men det kommer att kräva mycket. Tack för frågan. Bra fråga. Det talas mycket om potentiell tipppunkt där vi når den punkt att vi inte, oavsett vad vi gör så kan vi inte förhindra katastrofal uppvärmning. Dina synpunkter på det? Jag skulle vara så glad om jag kunde svara ja. Det är just det här året. Man skulle kunna plocka fram ett år, men det kan jag inte svara på. Vi vet inte tidpunkten. När vi talar om det blir för sent, vad vi menar är att det blir så kallade positiva återkopplingar. Och missförstår inte ordet positiv. Det är ingenting positiv om positiva återkoppling, men det är mekanismer som förstärker sig själv. Jag ger ett exempel. Och det är om vi tänker på albedo, alltså att vita ytor speglar tillbaka solens värme och gör det kallare. Om jordens temperatur stiger och isarna smälter, då försvinner en del av ytan som är vit. Så vad kommer att hända till jordens temperatur? Den kommer att öka. Alltså den uppvärmning vi orsakar leder till en process som leder till mer ökning av temperaturen. Det är när vi får en positiv återkoppling, och de är farliga, det är de vi är naturligtvis rädd för. Och det finns ett flertal andra som handlar om att permafrost skulle börja släppa sin kol ut i atmosfären. Många saker vi är jätteoroliga för, men vi kan inte sätta bestämd tidpunkt. Och vad vi kan se är att det fanns en som hade en plakard där som sa det finns ingen planet B, och det finns inget planet B. Så bara vi kan inte sätta finger på datumet innebär inte att man inte behöver göra någonting, utan tvärtom. Vi tar inte risken att vi når en tipping point i den närmaste tiden, utan vi bara minskar kolutsläpp. Så idag, tänk när ni går hemma, tänk vad kan jag själv göra att minska min utsläpp? Om den här dagen kommer att ha någon betydelse för klimatet, då släpper ni lite mindre, vi allihopa, lite mindre koldioxid idag. Tack för frågan. Jag vet inte var du är geolog någonstans, men en fråga som jag ställer mig hela tiden, det är hur mycket uran, du är geolog sa du, kommer man att utvinna från förbifart Stockholm? Jag vet inte svara på den frågan. Jag är inte säker hur mycket, eller om man kommer få uran överhuvudtaget från förbifarten Stockholm. Dock har jag en student som jobbar på Jag har en student nu som jobbar på förbifart Stockholm och tittar på omvandling i berggrund. Och den omvandling vi ser är bildning av mineraler som klorit och biotit. Dock vi ser ingen stora mängder av uranförande mineral. Koldioxid är vår viktigaste gas. Varför är den så bra idag? Varför har vi det så bra idag? Koldioxiden, vad är det den gör som är så bra? Koldioxid, ja, det är också en bra fråga. Så varför är koldioxid viktig? Koldioxid, om vi inte hade koldioxid i atmosfären och inte hade andra växthusgaser också, då ska globala temperaturen ligga på minus 18 grader. Alltså vi ska inte överleva. Vi måste ha växthuseffekten. Dock vi får inte ha för mycket. Och vi får inte förändra den för mycket. Det är inte nivån koldioxid som är mest viktig. Det är att den förändras för snabbt. Och de naturliga processer inte hinner ikapp. Och det i sin tur leder till att biologiska processer, alltså de som håller livet igång, inte håller ikapp. Och då kan det vara arter som inte klarar av klimatförändringarna. Så det är att det händer för snabbt. Tack för frågan.
Jo, jag undrar de här geologiska processerna du pratar om som binder kol i berget. Finns det inte någon möjlighet att snabba på de processerna på något sätt? Jag hoppas det. Det är pågående forskning på Island just nu där man tar koldioxid från antingen som skapas genom tar fram energi eller från luften och pumpar den ner in i berggrund. Och vad man får den här koldioxiden att göra är att reagera med stenar. Och man vill ha särskild sorts stenar, men inte särskilt ovanliga stenar. Stenar som är vad vi kallar för mafiska. Alltså de är ganska rika i järn och magnesium. Dessa stenar reagerar gärna med koldioxid och skapar mineraler som jag håller i min hand. De här vackra kristaller är mineralet kalcit. Kalcit är kalciumkarbonat. Den innehåller 44 viktprocent koldioxid. Så man försöker binda koldioxid i mineral. Vi är på fas 1 i forskningen kring denna fråga. Det finns många tekniska problem man måste komma över och i nuläget är det alldeles för dyrt. Men jag har höga förhoppningar att vi kan hjälpa alla er som minskar sitt kolutsläpp genom att hitta bra sätt att ta bort koldioxid från atmosfären. Inte minst, men det kallas för carbon capture storage. Tack för frågan. Jag har en vän som är insatt då, har jag förstått. Han säger att nu bör man definiera den fas som vi är inne i som en palliativ fas. Jag undrar om det stämmer. Kan du förklara vad du menar med palliativ fas? Nej, alltså att det är ganska så kört alltså och ja, det, som vi kan... Palliative care, nu förstår jag det. Ja, jag förstår. Okej. Nej, vi är inte en palliativ fas. Jag tänkte, vad betyder det ordet? Men det är samma som engelska. Och det är den omsorg man får precis när man är på väg att dö. Nej, och det är livsfarligt att tänka så. Nej, det är inte kört. Och det är jätteviktigt att vi har den och tar den härifrån idag. Det är inte alls kört. Sitter vi här och gör ingenting. Om ni inte går hem och minskar kolavtrycket, då är det kört. Men om vi alla aktivt jobbar tillsammans, vi ska tänka, vem påverkar? Vi påverkar. Vi minskar vår kolutsläpp, då ställs det krav på de leverantörer på de produkter vi köper. Minskar kolavtrycket och då är det inte kört. Tack för frågan. Min fråga är, om vi planterar Sahara med träd, skulle det minska koldioxidhalten? Skulle det hinna binda koldioxiden? Och hur mycket ny grön yta behövs det? Flera Kungsträdgården kanske? Tyvärr har det kommit utanför min expertisområde och jag kan inte ge en riktigt bra kvantitativ svar på denna fråga. Är det någon i gruppen som kan ta den frågan? Alltså, hallå? Har vi någon som kan ta en fråga? Have we someone in the group who can take a question regarding how much trees you need, planting of trees and carbon uptake? Any experts in the group? Martin? We've got a question here. Vi har en fråga här om plantering av träd och carbon uptake. Kan du ta den? Det är inte mitt område. Jag kan kanske säga en sak. Ja, jag ska bara säga. Okej, you can please. Förra året så kom det en rapport om skog som koldioxidsänka. Som man vägde ihop med hur mycket mat man behöver och hur mycket yta man behöver och att fasa ut koldioxidberoendet genom biobränsle. Och den ekvationen går inte ihop. Så att då kommer vi få brist på någonstans. Men alltså det går ju att plantera träd på många ställen.
Men frågan är om det liksom fungerar med ekosystemet och matproduktion och så vidare. Tack för hjälpen med denna fråga. Jag vill också lägga till här att det finns en nyckelskillnad mellan kollagring med träd och kollagring med berggrund. Kollagring med berggrund fungerar på tidsskala av 100 000 till miljontals år. Och det är den tidsskala vi behöver. Eftersom vi orsakar en geologisk förändring, vi behöver en geologisk lösning. Är det fler frågor? Jo, om vi varken ska använda kol, olja, gas eller kärnkraft eller vattenkraft. Vad händer med vår civilisation? Vad händer med vår... Ni vill att vi ska varken använda kol, inte olja, inte gas, inte kärnkraft och i Sverige ska man inte använda vattenkraft. Vad finns det kvar som är realistiskt? Jag har inte sagt någon av de saker. Jag har sagt att ni ska minska kolutsläppet. Jag säger man ska gå hem, man ska titta på sitt kolutsläpp och välja vad jag kan mest effektivt göra för att minska den. Jag har inte sagt nej till någon av de här sorts energikällor. Men vi måste få en bättre balans och det kan vi göra genom att minska kolavtrycket. Så koldioxid är ju den absolut största växthusgasen, men jag har funderat en del på växthusgas nummer 3 tror jag, lustgas, som jag bekymrar mig över därför att den frisläpps när man gör till exempel konstgödsel och produktion, och det har en väldigt mycket längre, också ännu mer stabilt i atmosfären. Och jag vet inte något bra sätt hur man får det att ansamlas. Har du någon tanke kring det, du som är geolog? Ja, det hade varit bra om jag hade en mineral som innehåller kväve. Det är inte så många kända mineral som innehåller kväve tyvärr. Dock är koldioxid vårt största problem och tack och lov finns mineral som innehåller koldioxid. Så vi ligger rätt bra till där. Har i alla fall den växthusgasen som vi har som främsta fiend. Vi har lite plats så vi kan stoppa den. Så det är positivt om man vill vara positiv. Mm. Ja, men tack så mycket. Tack.